Rött ljus för KDs Sara Skyttedal och grönt ljus för Alice Teodorescu Måwe. Ja, Skyttedal, hon petas från toppplatsen som KDs namn på EU-listan. My Råvädder, vår inrikespolitiska kommentator. Anledningen till petningen ska handla om att Skyttedal ska erbjuda sina tjänster till Sverigedemokraterna. Vad tror du ligger bakom? Nej, men det är klart att det är ju en dealbreaker i ett parti att man har en partirepresentant som förhandlar med ett annat parti om att byta parti mitt under en pågående process som det har varit med de här EU-vallistorna under hösten. Sen var det en mycket turbulent tid och som jag förstår det så handlar det ju nu också om att det handlar om att det finns lite olika skillnader i vad som har hänt och det som Sara Skyttedal har sagt i partiet. Och att det också då förstärker att man inte litar på att man har fått rätt information eller att hon inte ska ha undanhållit information. Men jag menar, med tanke på hur spektakulär hela den här processen har varit kring Kristdemokraternas EU-vallista så är det ju inte säkert att allt är sagt nu. Nej, det hela framstår lite som en soppa och vi kommer att få höra olika röster om det framöver. Men skulle du också beskriva det som en soppa, Mi? Ja, det kan man väl säga. Lite av det här ett vulkanutbrott i den svenska politiken. Det är ju inte klart. Man berättade ju här att i mitten av februari så kommer man att ta de slutgiltiga besluten då. Då behöver man riva upp den lista som redan är satt eller den liksom ordningen man har satt. Ta ett beslut om det. Och sen ska man då ta ett nytt beslut om ett nytt första namn. Och som Eva Busch beskrev här på den här presskonferensen så kan ju Sara Skyttedal fortsätta att kandidera. Och då så kommer man liksom att ta beslut om hur man ska hantera det. Om hon inte gör det, om hon hoppar av, vilket inte verkar som att hon har gjort än så länge, 100%, så finns det fortfarande möjligheter att kasta in mer grus i den här processen. Vad tror du då? Blir det Teodorescu till slut som står som toppnamn? Jag tror inte att vi med KD kan veta någonting om hur den här listan kommer att sluta. En liten kort recap var ju att man, nomineringskommittén presenterade ju två helt andra toppnamn med David Lega som första namn för ett par månader sedan. Det tog några veckor, någon månad. Sen så presenterade valberedningen och Ebba Busch två helt nya namn om Sara Skyttedal som första namn. Det hade varit väldigt turbulent att Sara Skyttedal hade blivit petad från första platsen. Hon ville inte vara tvåa och hon hoppade av allting. Och det är under den här perioden då som hon ska ha fått samtal med Sverigedemokraterna. Och nu då, bara någon månad efter det, så står vi här igen med ett nytt förstanamn på Kristdemokraternas lista. Och det är ju inte vilket förstanamn som helst. Det här är ju en person som blev kristdemokrat igår, hörde vi på presskonferensen, som har varit kopplad till det moderata partiet. Hon är inte en politiker, hon har varit en tjänsteman, idéutvecklare närmast inom politiken. Annars är hon då en opinionsbildare. Så vad vi ser här är ju att Kristdemokraterna har ju inte rekryterat en EU-parlamentariker, en politiker, utan de har ju rekryterat ett vallokomotiv. Och vad som händer sen så verkar det inte som att man hänger upp så himla mycket intresse på, utan det handlar ju nu om att ta sig igenom valrörelsen bara. Men ur ett politiskt perspektiv då för framtiden, My, vilken kandidat skulle vara bäst för Kristdemokraterna i EU-valet? De verkar ju ha några att välja på. Det finns någon att välja på. Det är självklart att det alltid är bra med någon som är känd redan. Och det verkar ju vara det som de verkligen har skramlat för att, för att hitta den här gången. När de ändå hade Sara Skyttedal som var en av de mest kända EU-parlamentarikerna. Och det ska tilläggas, det är inte lätt att bli en känd EU-parlamentariker i Sverige. Så att det var ju ändå någonting som de verkligen har lyckats med. Så de behövde ju ett känt ansikte. Nu får vi väl se då, om man ska titta på hur Kristdemokraterna ser ut, så är det ju egentligen bara Ebba Busch som är en verkligen igenkänd kristdemokrat. Så att, ja, om du vill att jag ska spekulera fritt, och det gör jag att Ebba Busch kommer att kandidera till Europaparlamentet, men det är väl egentligen den enda riktiga toppkandidaten de skulle kunna ha.